Teknologisk kompetens bland svenska ledningsgrupper är en utmaning på nationell nivå. Och det kräver ett nationellt svar. Ja, men det är superangeläget att svenska organisationer tar till sig AI. Att använda AI på ett bra sätt, det börjar alltid i ledningen egentligen. Man måste lära sig förstå eftersom förändringstrycket kommer att vara så dramatiskt. Europa faller efter. Programmet kommer att locka både ledare inom tech och chefer i allmänhet. Syftet är att tackla den här utmaningen från ett strategiskt perspektiv. Det här är särskilt anpassat och framtaget för personer i ledningsposition. Vi vill ju att det här programmet ska bli en impuls till ett nytt sätt att tänka och ett nytt sätt att jobba. Organisationer behöver förändras och där behöver vi ju börja med ledare och beslutsfattare på alla nivåer. Vi försöker kombinera universitetens långa erfarenhet med executive utbildningar med AI Swedens kunskap egentligen kring vad är det som krävs för att en organisation ska kunna ta till sig AI. AI har potential att skapa väldigt mycket värde. Ifall man jämför det med industrialiseringen så under uppbyggnadsfasen så är det oerhört viktigt att man förstår de här teknologierna och hjälper till att guida organisationen. Men sedan över tid så kommer det bli mer normalt, mer som att använda Excel. Det här handlar om att transformera organisationer till att få ut maximal nytta av AI. Målet med det här är att få organisationer att börja använda sig av AI. Ledare och chefer har en kritisk roll för att det ska kunna ske. De kommer ju att få med sig dels den här orienteringen, alltså ett affärsperspektiv på AI, till viss del ett tekniskt perspektiv på AI. De kommer att få med sig modeller för att analysera hur mogen man är i sin organisation. De kommer få diskutera sina egna tankar och idéer kring både utmaningar och möjligheter. Och sen inte minst så kommer ju programmet att fungera som en slags brygga till AI Sweden för de företag och de deltagare som är intresserade av att ta inspiration av det här. Mitt råd till egentligen alla organisationer det är att först och främst ledarna tar detta på allvar. Samarbeta, titta utanför den egna organisationen. Bygg ett ekosystem av samarbetspartners kring AI. Vi som affärsutbildning har särskilda kompetenser, men givetvis behöver vi stöttning i områden som implementering av nya teknologier, AI och maskininlärning. AI Sweden bistår med den expertisen och introducerar oss till ett brett nätverk med experter, forskare och praktiker som kan lyfta det här programmet. Tillsammans så håller vi på att skapa något riktigt intressant här.